Tjenare, det här var Solar Strings från indiegamedev.se. Precis skrivit klart den här tutorialen som jag ska lägga upp på webbsidan strax. Som ni ser så innefattar den här metoden att man börjar rita med tiles och den kopplar automatiskt ihop de närliggande med vad som ska finnas där så att säga. Det finns två lägen. Det här är första läget att man ritar en tile i taget. Ni känner av vad som ska fyllas i. Det är lite mer för detaljer. Tycker jag F1 så är det en lite större brush. Som gör att man kan blocka ut saker och ting betydligt mycket snabbare. Göra det större och så vidare. Jag slängde in en snabb save load-funktion också. Trycker S. Sen när vi ritar massa extra junk här och trycker L så får vi ta det gamla. Det var inte så mycket mer än så här. Jag hoppas att den här koden ska bli till användning för några stycken av i alla fall. Lycka till!